meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är en jämn start. Invändigt tar vi nummer 1, Womanizer N, och utifrån kommer snabbt nummer 3, Ymer Brick. 3 Ymer Brick till ledningen före nummer 1, Womanizer N. Tredje häst sedan nummer 7, Vega Wang. Utvändigt där finns sedan nummer 4, Kamanda. Invändigt 9, Raya Press. Det har varit galopp för nummer 2, Ups Simoni. 500 meter efter en 10,8. 3 Ymer Brick med 1 Womanizer NO i rygg. Första häst i andas på 4, Kamanda. Sedan 7, Vega Wang, 10, Light Manu. Invändigt sedan nummer 9, Raya Press. I andra spår nummer 6, Percesi Jet. I rygg där sedan nummer 8, Bubba De Gato. Invändigt finns nummer 5, Vankis Kronos. Sedan avslutar 2, Ups Simoni, och 11, Apatman. Men leder jag 3 med Brick strax framme vid 1000 meter som då har öppnats efter en 13,8. 3 Ymer Brick, 4 Kamanda före 1, Womanizer NO, 10 Light Manu. Sedan följer 7 Vega Wang och 6 Percesi Jet. Nummer 3 Ymer Brick, 4 Kamanda före 1, Womanizer NO, 10 Light Manu. I spåren försöker nummer 11, Pepman. 3 Ymer Brick leder in på upploppet med 4 Kamanda på utsidan. 3 Ymer Brick före 4 Kamanda, så kommer 10 Light Manu, men det är nummer 3 Ymer Brick som sticker ifrån och är på väg mot segern. Nummer 3 Ymer Brick. Kenneke är på väg till vinnarcirkeln. Ymer Brick har precis. Kom du, Ken. Grattis. Tack. Är han lika bra nu, tycker du, som när han var som bäst förra året? Ja, det närmar sig nu. Det närmar sig, va? Ja. Det såg bra ut. Ja, absolut. Han var mycket pigg i sista kurven, men om jag kör för tidigt, där stannar han mitt på upploppet och tänker, nu är jobbet gjort. Och det är bara att ha lite tålamod och avvakta med att köra. Mm. Härligt med den där startsnabbeten också. Öppna, ja, bra. Det är bra med en sån här som kan öppna lite och sitta där och få bestämma lite också. Ja. Och tar ni sikte på nu då? Ja, en månad och något vid 75 på Kalmar som han ska gå i. Mm. Det är där han har hemma, känns det som. Ja, vi hoppas i alla fall han kommer att bli lite lik sista år. Så, ja. Men det känns så nu. Ja. Stort grattis, Ken. Tack. Ken Ecke, segerkusk. Det är Hans Henning Kristoffersen som tränar Ymer Brick, som precis har vunnit ICA Malmborgs lopp.